Mina damer och herrar, vi är tillbaka! Mr Ugglo är här också! Nej, det är han inte. Men han är tillbaka i alla fall. Det är Malmö FF borta. Oj, som jag har längtat över att göra den här videon. Hörrni, jag var borta ett par dagar. Jag var och reste över Tallinn och sen nu är jag hemma här igen. Och nu ska vi faktiskt ta och lira lite FIFA. Eller nej, FIFA. Det här är inte FIFA. Det här är verkligen Bayern. Och det är Sandberg som kliver in på högerbacken. Vilan fortsatt i mål. Vi har ju, vi vet om klassen i Sander Svensson. Men ja, en jättematch här för oss idag. Vi kommer gå ner på 4 minuter. Det känner ni till, det är sedan gammalt. Men ja, underbar. Underbar. Viktiga 3 poäng här idag efter krysset mot Djurgården. Så vi hoppas helt enkelt på en 3-poängare. Nu är vi på plats här på arenan. Vi är borta i Malmö, lång väg ända ner till Danmark skulle vi. Och vi ser en uppvärmning här, tomma läktar ungefär. Men det är bara 40 uppvärmning tror jag. Eller så är det inte det, men borta sektionen borde i alla fall vara fylld. Okej, Malmö FF, de bjuder på stort här idag. De har lite blåa och lite vita flaggor. Ja, det är typ det. Så ser man även några vita flaggor här på den. Oj, det är mycket vitt och blått här idag. Många flaggor överallt. Martin Tyler och Alan Smith, det är dagens matchkommentator. Kommentatorer, förlåt, på engelska. Men titta här, 5:an mot 6:an. Det är en tajt tabell dock. Vinner Bayern idag, då är man uppe och nafsar vid Djurgården där. Jag tror man på samma poäng som Norrköping. Jag såg inte riktigt Norrköping. Lagen med högst målsnitt, då hittar ni Malmö FF som etta. Delat med Djurgården då och Bayern på en femte plats. Men vi måste ju vara den som har minst i insläppta mål, känns det som ändå. Vi har haft en väldigt solid försvarsspel, även om det blev 2-2 förra matchen då. Ja. Vi ska nog få ta en titt på de båda laguppställningarna. Eller har jag missat det? Har jag suttit och snackat bort den situationen? Eller har de inte det i Allsvenskan? Vi får helt enkelt se det här snart. Antonsson och Molins ser vi i alla fall. Skakar han där nu. Och dagens domartrio är... Domar 4 menar jag, är ju då bland annat Jonas Eriksson som ni såg där. Men här har ni Dalin i målet, Vindheim Brorsson, Bengtsson, Safari, Riks, Levicki, Kristiansen, Bachiro, Molins och Antonsson. Och på bänken hittar ni då Marcus Rosenberg som vi alla vet kan faktiskt hoppa in och göra ett par kassar. Och det här vet vi om, vi ska vara ärliga mot oss själva. Vi har bra koll på Rosenberg nu. Helt plötsligt blev det lite mer tomma läktare såg det ut som. Nej, Vilan, Sandberg, Fenger, Fällman, Widgren, Kalili, Jeppe Andersen, Junior, Bengtsson, Tanken och Erling Braut Haaland startar dagens match. Nummer 10 på ryggen har han och vilken succé han har gjort än så länge. Nu kickar vi igång den här matchen. Och det är Malmö som får äran att göra. Titta, snabba ryckare Malmö FF. Kristiansen kommer med bollen. Ska han få bollen bruten? Nej, det kommer han inte få. Ah, skott! Oj, vad nära. Vidgren är där och plockar upp den. Och är inte långt ifrån 1-0 Malmö. Här har vi Junior. Bengtsson. Aj, det där är... Aj, det är deras inkast. Bengtsson jobbar på hårt. Han sliter. Oj, vad gjorde Bengtsson där? Lite sen i... Inlägg, men det är lugnt. Det är hur lugnt som helst. Åh nej, nu svänger åt andra hållet. Det är Vindheim. Fällman jobbar ut på Vindheim. Vindheim kanske hittar in bollen. Ja, det gör han på Bachuri. Bachuri! Nej, vad slarvigt! Det är så dåligt. Det är så dåligt. Jag tycker vi pratade om det här förra episoden också. Bayerns backlinje och spelar superpress. Det ser inte bra ut. Det är redan nu ryktat som värvningar. Åh herregud. Åh herregud, vilket misstag. Är det Simon Sandberg som gör det? Det vill man inte se. Ja, välkomna till studion. Vi ska ju då höra såklart som vanligt av experten. För andra gången någonsin som ska göra sitt uttalande om den första halvleken. Nej, men Bayern de gör det inte bra alls den här matchen. De har ju hört ryktats om att byta lite i formationen. De kör en 4-2-3-1 här nu som ni kan se. De har bytt över. Och jag tycker det är rätt beslut. Man tar även in
Nej, jag tror inte det är Junior som ska spela höger center mitt. Det är då de har gjort en misstag. Men jag tycker man här har den riktiga formationen. Jag tycker då de ska slå mycket inlägg på Erling Braut Haaland. Alltså han är väldigt stark i luftrummet. Han har ett läge där man har missat tyvärr. Och det är lite trist givetvis. Sander Svensson kliver in, det vet vi om sen tidigare. Jag tror att Simon Sandberg kommer kliva på någon typ av höger ytterbacks formationaktigt spelsätt han kommer spela på nu. Det kommer mycket inlägg mot Erlings huvud där då. Men alltså Bayern, de har bara inte vaknat till. De sitter kvar på bussen där mot Malmö liksom. Så andra halvvecka nu kommer vara riktigt rysare. Simon Sandberg, Jeppe Andersen, Erling Braut Haaland. Direkt här nu Bayern. Direkt här nu Bayern. Det är Tankovic. Det är mål direkt. Ja, vad ska man säga? Det är tanken direkt som kvitterar. Han vet om att han har varit het på senaste. Han visar igen. Erling Braut Haaland gör väl en assist. Formationsbyte, det är svar med en gång från avspark. Här hopp. Titta på kraften av Tankovic. Han bara brottar ner han. Han brottar ner han verkligen. Han sänkte han verkligen. Och nu är det 1-1. Här på Stade Municipal som det kallas. Ja, han sänkte inte honom, men vilken styrka där. Nu har vi Simon Sandberg bollen. Vad ska Sandberg göra? Han hittar instick. Erling Braut Haaland hittar på tanken. Och så vidare till Sandberg. Det är det här vi pratar om. Höger ytterbacks formationen. Åh, de rensar bort Malmö. Nu händer det grejer. För nu har Bayern vaknat upp på rätt sida kan jag säga. De gör byte direkt. Det krävs. Malmö FFs tränare, han står skakar. Traustason kommer in. Erling Braut Haaland. Okej, okay, det var väldigt bra försvarsspelare där måste jag faktiskt säga. Sandberg har koll på sitt djup. Frågan är om den där boll... Vad Johan Vilan, vad gör du? Vad gör... Nej men vänta. Vad händer nu? Johan Vilan kommer småjoggandes. Som någon så här karaktär från Gnottarna. Och vi ser ju den där djupledsbollen. Titta på bollen på Tankovic. Tankovic är fri. Tankovic, vad ska han göra nu? Han hittar instick. Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland gjort 2-1. Från att Johan Vilan kommer joggandes som en karaktär från Gnottarna så kommer den där bollen fram till Muamer Tankovic som hittar insticket till Erling Braut Haaland som gör 2-1. Aj, han är så stekhet Erling Braut Haaland och Muamer Tankovic. Det kan nog vara den bästa duon i allsvenska just nu. Och så har de, ja du ser Mr. Ugro, han är fly förbannat glad alltså. Titta, och så applåderar mot borta sektionen. Men det är väldigt högt tryck på den här matchen. För vi såg nu sen hatt där det stod polis på engelska. Så att de har även importerat poliser från Storbritannien för den här matchen. Lite extra styrka. Ja, de känner att de behövde ställa sin normala poliskår vid Gävle. Nu kommer bollen här mot Simon Sandberg. Och den där bollen kan vara lite för brant va? Ja, det kan det vara. Oh, Erling Braut Haaland, nu lägger de pressen direkt här. Konstant press är det, hela vägen. Hela vägen. Nu kommer Molins. Målskytten för Malmö i dagens match. Som verkligen känner sig, vad är det som händer? Är det Bayern som är helt unika just nu? Eller är det vi som har blivit jättedåliga? Finns nog två sidor av det där myntet ska ni se. Här har vi Kalili. Kalili hittar bollen på Simon Sandberg. Simon Sandberg, han spelar in mot tanken. Tanken vidare till Junior. In mot Erling Braut Haaland. Han tappar tyvärr bollen. Nu är det pressspelet från Bayern som Malmö måste lösa. Och det löser de inte. Men vad tur de har. Titta där. Nu har Christian... Oh, titta vad trött de är. Titta vad trött de är Malmö. Nu kommer bollen. Junior, tanken. Vidare till Sandberg. Hårt inlägg mot Erling Braut Haaland som missar bollen. Aj, jag kan inte tro mina ögon. Det där spelet av Bayern är så fint. Tankovic, kan det komma en till våg? Nej, han tappar bollen. Antonsson. Han slår den där mot Molins. Molins försöker varva ner. Riks, titta på Riks. Han orkar ju inte. Nej men stackaren, byt ut Riks. Han är så trött så han kan knappt gå. Titta på Riks här nu på kanten. Han ska jogga hem. Alltså, han ser helt slut ut. Imad Khalili. Han ser Sander Svensson på bortre. Sander Svensson drar den på volley. Du skojar med mig. Det är så mycket lägen. Det är så mycket lägen nu för att stänga den här matchen. Det är 2-1. Och det är Söderström som kliver in. Gall kommer också in.
Söderström, vilket inhopp direkt. Han sätter ja, vad ska man säga, tänderna i Malmö-spelarna, höll jag på att säga, men det kanske man inte alls ska säga. Söderström igen, han är pigg. Han spelar den till Erling Braut Haaland. Khalili. Nah, han var så nära på att komma förbi där och göra sin gubbe och sen få slå in den på Söderström som var pigg. Och här har vi pressspelet igen av Bayern. Kan det vara så att de vinner på det? Vidgren, jajamensan. Sander Svensson, hård pass mot där. Nej, det vart Khalili. Erling Braut Haaland. Nej, alltså det är tur att Erling Braut Haaland gjort mål den här matchen, för annars har han ju inte varit den vassaste kniven i lådan. Söderström. Erling Braut Haaland. Åh! Vilket mål! Unleash the beast, det är det de kallar han i Norge. Ja, det är Tim Söderström som hittar. Det är tanken igen, va? Visst är det. Det är en assist igen av Mamer Tankovic. Han är ju verkligen gubben i lådan just nu. Han kliver fram lite då och då. När han gör det, då är det världsklass. Och så har vi Erling Braut Haaland som bara, alltså, ingen mercy alls. Och vad ska man kalla det här? Vändningen i Malmö? Nej, det jag tror det är den andra halv... Alltså, jag har nog aldrig sett så här bra fotboll i andra halvlek. Och matchen är slut och vi vinner med 3-1. Vi kommer inte ens behöva något expertuttalande efter den här matchen. Men ja, vad ska vi säga? Det är ju Erling Braut Haaland som gör det där sista målet så snyggt. Men vi ska ta en titt på första målet, och det är Mohamed Tankovic. Och det är faktiskt Erling Braut Haaland som assisterar till Mohamed Tankovic. Så det är bara Mohamed Tankovic och Erling Braut Haaland som kommer härifrån idag med poäng. Mohamed Tankovic hittar instick till Erling Braut Haaland som drar med vänstern. Och vilket fint mål. Men nu ska vi ta och titta på en screamer. Och det här är en screamer som är lite läskig att se på. Titta där. Alltså, oj, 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 oj. Ja, så kan det bli. Stade Municipal. Det var tydligen 2 skott på mål för Bayern idag, men 3 gjorda. Det är så det ska vara, va? Total utdelning, maximal sådan. IFK Göteborg slår Brommapojkarna med 3-0. Det är ju inte en större skräll, va? Det är inte det, skulle jag vilja säga. Men hörni, gott folk, ni som trodde att episoden var slut bara för att vi har spelat här nu. Aj, ni tror så fel, va? Vi kommer inte att sluta dagens episod. Det är ju en simuleringsperiod här nu mot Trelleborg, och den är hemma, och det här ska vara vinst. Men Mr. Ugro, han jobbar som extra tränare senare för FC St. Gallen, som torskar med 2-0 mot Bordeaux. Och om vi tittar på kalendern här nu, så har vi Trelleborg och matchen efter det Kalmar FF. Så Trelleborg kommer vi simulera, och sen är vi klara med dagens episod, vilket jag hoppas att ni njöt av. Trelleborg alltså torskar mot Sporting CP. För de möter dem har jag ingen aning om. Europa League med Trelleborg. Nej, Wigren, vad håller du på med? Tanken, det är klart. Det är tanken, han kliver fram igen. Frågan är nu om Khalil gör 2-0. Alltså, vi får rött kort på Wigren i den 17:e matchminuten. Tanken gör ändå ett mål. Och Khalil utökar. Det är som fantastiskt gäng. Och vi ligger etta trots simulering, trots motgångar, så ligger vi etta. Här är vi nominerade spelare till september. Och alltså, kolla in den här bilden. Erling Braut Haaland, alltså, han jobbar ju som modell åt norska tidningar, det ser man ju här. Men är det tanken, va? Det är Junior och så är det Paulinho, tror jag. Ja, och så är det, ja, och så är det Erling Braut Haaland. Och vi kommer ju få se vem som vinner det där, alltså. Men det känns ju som att Mamer Tankovic är nog den största. Jag tycker det personligen då, att det borde vara tanken. Trots att han inte gjort så mycket. Vad ligger han på? 3 mål på 8 matcher. Frågan är då assistligan. 5 assist, ja. 5 assist av tanken. Aj, underbar. Underbar spelare som betyder så mycket. Men hörni, vi idag, dagens episod är klar. Och jag hoppas som vanligt att ni gillar den. Ifall ni gillar den kan ni trycka på like-knappen. Subscriba gärna ifall ni är nya. Men såklart, ifall ni är nya och ska subscriba, då gäller det såklart att ni faktiskt gillar det ni ser. Givetvis, det är ju viktigast. Okej, vi hörs på återseende. Det här är MXR Productions. Ciao.